Ja, tack så mycket och god kväll allihopa. Vi är sist ut här, men det är kul att få presentera på svenska. Och mitt namn är Tobias Agervald, jag är VD på Guard Therapeutics och vi är då ett bolag som är noterade på Nasdaq First North Growth Market här i Stockholm. Vi är ett klassiskt biotechbolag och har ett fokus på området njursjukdomar därför att det här är ett område med väldigt stora medicinska behov. Jag tänkte faktiskt prata lite grann om det här. För de flesta kan nog känna igen sig att man har någon anhörig eller känner någon annan som har någon form av kronisk njursjukdom eller varit drabbad av det här. Och när man hör kronisk njursjukdom, då tänker man att det här är någonting, en sjukdom som sitter i njurarna specifikt. Och det är det ju, men många gånger så beror det här på att man har andra sjukdomar som till exempel diabetes eller högt blodtryck som i sin tur påverkar njurarna på ett negativt sätt så att de tar skada och så tappar man funktion över tid. Och det första många patienter frågar när de kommer in på en njurmottagning, det är att oj, jag har en njursjukdom, kommer jag behöva hamna i dialysbehandling eller behöva dialysvård i framtiden? Det är liksom den största skräcken. Och många tänker då framför allt på bloddialys, där man behöver komma in på en klinik kanske 3-4 dagar i veckan. Och i princip, man sätter två nålar i armen där man får leda ut blodet genom kroppen genom ett dialysfilter som då renar blodet från slaggprodukter och sen för tillbaka till kroppen igen. Och det här vi kallar för terminal njursvikt och det är helt enkelt så att man ansamlar så mycket slaggprodukter när njurarna inte fungerar så att man klarar sig inte utan en sån konstgjord då rening av blodet. Det man inte tänker på eller som är mindre känt är att många gånger så får man då både en kronisk njursjukdom eller till och med en terminal njursvikt av andra former av mer akuta skador. Och flera av de här akuta skadorna kan vara betingade faktiskt av också olika former av sjukdomar eller skador som vi även tillfogar då inom sjukvården. Men bara för att kort igen trycka på det här med dialysbehandling, för det här är verkligen någonting som man till alla pris vill undvika. Det här är ju ett livshotande tillstånd. Man klarar sig inte utan en dialysbehandling. Man brukar säga att någonstans när 10-15% av njurfunktionen återstår, det är där man behöver starta då. Och det är en oacceptabelt hög dödlighet kan man säga. Så att hos dialyspatienter så ser man någonstans mellan 15 och 20% av alla de patienterna som går i dialys. De dör varje år. Och det gör att det här är en prognos som är många sämre än många former av olika cancersjukdomar, även metastaserad cancersjukdom. Så att det här är ett mycket, mycket dåligt tillstånd och förutom för patienten förstås så leder det också här till höga sjukvårdskostnader därför att man behöver då ta hand om alla komplikationer som uppstår förutom själva dialysbehandlingen. Och man vet också att det vi kallar för prevention, återigen, det vi kan göra för att förhindra att patienterna hamnar i dialys, det är inte bara bra ur ett medicinskt perspektiv, men det är också kostnadseffektivt då för sjukvården. Så att ur någon slags njurmedicinskt perspektiv så tror jag många patientorganisationer runt om i världen, inklusive Sverige, man har en vision där att kan vi skapa en värld utan behov av dialys, det vill säga att bromsa det här förloppet så att man aldrig kommer att hamna i situationen, det är någonting som man verkligen vill uppnå. För att återkoppla då till vad gör vi, vad gör Guard Therapeutics? Så vi fokuserar då på den här akuta sidan eller form av akuta skador då, med ytterst med syftet för att förhindra att man ska hamna i dialys så småningom. Antingen akut, men framför allt över längre tid sen när patienterna lever vidare. En väldigt vanlig orsak till att få den här typen av akuta skador, det är faktiskt när man gör hjärtkirurgi och det vi kallar för öppen hjärtkirurgi, när man opererar då med öppen bröstkorg och använder sig av en hjärt-lungmaskin. Och det gör man oftast när man gör en så kallad bypass-operation, där man opererar då på hjärtats kranskärl om man har syrebrist då till hjärtat. Eller att man byter eller opererar på hjärtklaffar, att man vill göra detta öppet. Men det som är mindre känt är att man då får den här, kallar det för en kollateral skada på njurarna. För naturligtvis måste man operera hjärtat. Det här är ju bra operationer som hjälper patienten. Men man vet också att det leder i många fall till ganska omfattande njurskador. Så att både man behöver kanske dialysbehandling under en kortare period efter operationen.
Men framförallt att man får en permanent njurskada som sen då leder till en ökad risk för en framtida dialysbehandling. Och det är precis det här vi fokuserar oss på inom vår kliniska utveckling och där bolaget idag lägger sitt fokus. Vår lösning på det här är att ta fram ett nytt läkemedel eller läkemedelskandidat än så länge eftersom vi inte är godkända på marknaden. Och det, koden för det här läkemedelskandidaten är RMC035 och befinner sig just nu under kliniska prövningar. Och det i princip det RMC35 gör det är att förhindra den här typen av skador som uppstår vid öppen hjärtkirurgi. Det vill säga att man får så här, upprepade små syrebristskador kan man säga på njurarna huvudsakligen. Och det är det här som vi då kan motverka. Läkemedlet det administreras då som en intravenös infusion i samband med operationen. Så det här är en korttidsbehandling som man då ger på sjukhuset. Och för att förstås testa innan vi gått in och göra kliniska studier så har vi kunnat utvärdera den här läkemedelskandidaten i många olika typer av experimentella sjukdomsmodeller, olika former av njursjukdom. Och det har visat en otroligt bra behandlingseffekt kan man säga, inte bara i de här modellerna som direkt avser att avspegla hjärtkirurgi och syrebristskador, men i många olika andra typer av njursjukdomar också. Så att det här är någonting vi naturligtvis har hoppats på när vi gått in i kliniska prövningar också ska vara samma sak i människa och i patienter då. Vi har utöver ett ganska omfattande det man kallar för fas 1-program med fyra olika studier med alla olika kan man säga delmål. Sen gått in då en väldigt viktig fas inom klinisk utveckling, det vi kallar för fas 2. Med målet att etablera egentligen en effekt i den patientgruppen som vi avser att behandla. Det vill säga då patienter som genomgår öppen hjärtkirurgi. Och det här gjorde vi i en global studie som vi körde både i USA, Kanada och Europa och det vi kallar för en placebo-kontrollerad studie, vilket är väldigt viktigt för att det är den starkaste kan man säga, graden av bevis om man kan visa effekt att det här inte är någonting som man förlitar sig på historiska data så att säga, utan man har en direkt kontrollgrupp då, där man lottas till att få den aktiva behandlingen eller att få en placebo-behandling. Och det här var en ganska stor studie också omfattande 177 patienter. Vi kallar den studien för Akita. Och där kunde vi då visa att vi hade de här långsiktigt njurskyddande effekterna precis som vi har sett i våra experimentella djurmodeller. Så att det här är otroligt viktiga data då för bolaget när vi går framåt. Vi har också sedan tidigare fått av amerikanska läkemedelsmyndigheten FDA det vi kallar för fast track designation, vilket är egentligen ett slags regulatoriskt snabbspår som kommer med vissa fördelar både under utvecklingen och sen när man så småningom är dags att skicka in en ansökan då för ett marknadsgodkännande. Och vi har också ganska nyligen i dialogen med FDA fått bekräftat att också den här indikationen, man ser den som så viktig. Och det finns inga godkända läkemedel heller. Så att den här har också då möjlighet att få det man kallar för breakthrough designation therapy. Vilket annat då ännu viktigare kan man säga snabbspår som är allra viktigast att få innan man går in i en fas 3-studie sen för att kunna registrera läkemedlet. Och kort kring våra utvecklingsprojekt. Så ser vi här då RMC035 och vårt huvudsakliga program inom hjärtkirurgi där vi nu är i fas 2 på väg in i en fas 2B-studie som jag ska prata lite om kort. Där vi ser en global marknadspotential i den här indikationen på över $1 miljard. Och vi har ett patentskydd också för läkemedelskandidaten fram till 2037. Vi har också startat ett andra program med samma läkemedel inom njurtransplantation och i synnerhet då för att kunna starta en senare effektstudie. Och här ser vi också en marknadspotential som är bra, inte lika hög som hjärtkirurgi men med samma då mekanism och samma läkemedelskandidat. Sen tänkte jag bara jättekort på slutet nämna lite grann kring vår prekliniska forskning där vi ser väldigt goda möjligheter nu att expandera, inte bara behandla de här akuta skadorna utan faktiskt tappa in på fältet inom olika typer av kroniska njursjukdomar och även andra sjukdomar med en kronisk behandling. Och det här är någonting som vi tittar väldigt noggrant på nu och vi har nya då läkemedelskandidater med patentskydd som sträcker sig hela vägen fram till 2044. Och väldigt bra prekliniska data, ska vi säga.
Utan att så här på kvällen gå in med massa grafer och siffror och figurer, det brukar vara svårt att plocka upp så här, så tänkte jag bara kort sammanfatta egentligen, vad är de viktiga fynden från NFAS 2-studien som vi har gjort? Och det vi visar här är att vi har väldigt, kan man säga då, kliniskt värdefulla och med statistiskt signifikant effekt på en förbättrad njurfunktion 90 dagar efter operation jämfört med placebo. Och 90 dagar efter operation, det kan låta konstigt varför man har valt det. Och det här är ett krav från FDA och andra då regulatoriska myndigheter runt om i världen. Och det är helt enkelt för att det man bedömer det första tillfället när man är tillräckligt stabil efter operationen. Man kan säga att man befinner sig i en slags jämviktsstadium och då har ett bra fönster för att faktiskt kunna utvärdera vilken effekt som behandlingen har haft. Och vi utvärderade effekten då med två olika, egentligen lika viktiga utfallsmått. Dels att vi tittar på hur är förändringen av njurfunktion, eller det vi kallar på EGFR, det kommer från ett engelskt ord då. Men i princip är det ett mått på hur mycket blod man kan filtrera njurarna och man mäter då i milliliter per minut. Och då ser vi en behandlingsvinst över hela gruppen på 4 ml per minut och den här är ännu starkare hos patienter som då har en befintlig kronisk njursjukdom. Det vill säga de som är i stadiet närmare dialysbehandling och som kanske redan står på annan behandling för att hämma då den här progressen av sin kroniska njursjukdom. Och där har vi data kring en förbättring med någonstans mellan 6 och 8 ml per minut beroende på hur man mäter det här i olika analyser. Och det är kanske svårt om man inte är kanske till och med njurmedicinsk läkare att förstå vad betyder de här siffrorna. Och det man kan säga att om man är så att säga frisk i övrigt då tappar man ungefär 1 ml per minut och år över en livstid så att säga när man är i vuxen fas då. Har man kronisk njursjukdom så kan det här gå mycket snabbare. Men de läkemedlen som finns för att hämma progress, de sparar någonstans kanske mellan en halv till en och en halv milliliter per minut och år. Så att den här behandlingseffekten då, om man på ett ganska enkelt sätt bara översätter det, så sparar det då många år som en kronisk behandling för att slippa komma närmare stadiet av dialys. Det andra viktiga som vi också såg, det var att vi såg en riskreduktion då, eller ett minskat antal patienter som drabbades för det vi kallar för en allvarlig njurhändelse. Och det här är också ett sånt här regulatoriskt språk, någonting man kallar för Major Adverse Kidney Events, eller MAKE. Och det är också viktigt därför att MAKE, det är det effektmåttet som vi vet att FDA och även andra myndigheter kräver i en registreringsgrundande fas 3-studie då, för att kunna få ett marknadsgodkännande. Och här såg vi då att risken för att få ett sånt här MAKE-event, det var en reduktion med nästan 60%, 59% i primäranalysen. Så det man enkelt då kan säga det är att den effekten vi faktiskt ser här är då till och med långt starkare än vi behöver för att kunna visa i en fas 3-studie för att få det här godkänt och på samma utfallsmått. Så det är med andra ord en väldigt, väldigt bra signal nu i fas 2. Det här är den enda grafen jag tänkte visa, eller datapunkten, och det illustrerar egentligen bara den här riskreduktionen som vi har sett då. Och för er som inte är vana att titta på det här kan man säga att om man tittar i mitten på bilden här så ser ni ett vertikalt sträckad linje, och om man befinner sig till vänster om den då är det fördel med RMC035 om man jämför det mot placebobehandlingen. Skulle man befinna sig på höger sida då är det fördel för placebobehandling. Och det vi kan se är att punkten här, den svarta punkten, den indikerar då den riskreduktionen som vi ser för att få en allvarlig njurhändelse då, eller MAKE. Och den här horisontella linjen, det är det vi kallar för konfidensintervall, och befinner sig hela det till vänster om den här sträckade linjen, då betyder det också att man har statistisk signifikans, det vill säga att man bedömer att det här är ingen slump, utan det här är ett sant fint att behandlingen faktiskt är bättre. Vi har också en bra potential att komma ut först. Vi har pratat redan om att vi har fått fast track och att det här är också någonting man skulle kunna få breakthrough för innan fas 3. Och det beror då en av de kriterierna att det inte finns några godkända läkemedel och att det här är i princip ett livshotande tillstånd, kan man säga, eller en allvarlig sjukdom. Och det här är de viktiga konkurrenterna som vi har nu i klinisk fas, ska jag säga.
Och det vi framförallt ser är att det är Novartis som ligger närmast här med en pågående fas 2A-studie med en ny molekyl där de inte har effektdata än. Sen så har vi flera andra bolag som kan man säga har pågående projekt men som kommer från en liten annat håll där man antingen redan har ett godkänt läkemedel för en annan indikation eller att man faktiskt har misslyckats i en annan indikation och sen så vill man nu gå in i det här området. Men det som är viktigt här det är kolumnen till höger att det vi kallar för konceptvalidering i patienter eller på engelska proof of concept. Det finns inga andra läkemedel eller läkemedelskandidater som har visat det och därför tror vi också att vi har väldigt bra chans att komma först till marknaden. Så avslutningsvis lite grann bara kring vad är nästa steg nu för bolaget och vad är strategin för det här bolaget nu när vi går framåt? Och en väldigt återigen basal men viktig poäng att föra fram här det är att vi nu går in i det man kallar för senfasutveckling. Och det är en jätteviktig milstolpe därför att man kan säga att en majoritet av läkemedelsprojekt de misslyckas och kunna visa den här effektsignalen som krävs för att ta ett projekt in vidare i senfas. Det är där många olika läkemedelsprojekt faktiskt läggs ner. Och när man nu har lyckats med det här, då brukar man genomföra det man kallar för en fas 2B-studie som egentligen ett sätt att i sista läget nu innan man startar en registreringsgrundande studie optimera egentligen alla aspekter av sin behandling. Både säkerhetsprofilen, den effekten, vilken patientgrupp man ska ha, vilken dos man ska ha som exempel innan man går in i fas 3. Och sen är det förstås så att utifrån bolagets perspektiv, vi har hela tiden sagt att köra fas 2 själv och visa proof of concept är någonting som är viktigt och som vi vill göra. Det vi nu kommer att öka det är ett fokus på affärsutveckling för licensavtal eller att man kan också sälja hela projektet. Det här är någonting man får diskutera i väldigt specifika fall. För vi ser ändå en god möjlighet både nu att ta projektet vidare på egen hand men också att det här börjar bli intressant också för att kunna göra den här typen av affär. Och vi vill gärna se att den sker innan man startar en fas 3-studie. Och jättekort om den här Pointer-studien som nu är vårt nästa steg. Det här blir också en global studie där vi kommer rekrytera i Europa och i Kanada. Och ta in totalt 160 patienter. Och här kommer vi nu testa ett antal olika, två olika dosnivåer jämfört med placebo. Och sen har vi också gjort ett antal, kan man säga, justeringar av doseringsregimen som också blir väldigt viktiga nu som vi vill etablera innan vi går in i fas 3. Vi fick det första myndighetsgodkännande för att starta studien faktiskt här i måndags kommunicerade vi det. Det var Health Canada som är då motsvarande Läkemedelsverket fast i Kanada som då godkände att kunna starta studien och de har då granskat då hela studieprotokollet så som det är i den här formen. Och vi jobbar mot att kunna starta patientrekryteringen under det tredje kvartalet här och har en planerad rekryteringstid totalt i studien på ungefär ett år. Och beroende på var man kommer ifrån kan det här låta lite eller det kan låta mycket. Men man kan säga att i sammanhanget är det en väldigt snabb rekryteringstid. Och det är just kopplat till att det här är patienter, det är en vanlig operation. Det är stora volymer av patienter som gör den här formen av ingrepp och som också skulle kunna få behandlingen. Och jag bara visar här en översikt lite grann så att man förstår lite grann hur det ser ut när vi gör studien. Och då har man oftast det man kallar för en screeningperiod innan operationen där man kan då tillfråga patienten om de vill vara med och man kan också se till att de uppfyller de kriterierna som krävs för att vara med i studien. Sen läggs oftast patienterna in på sjukhuset dagen före operation, i alla fall i Europa. Och då under operationen, det ni ser här som orangea streck, där ger vi då läkemedlet som är antingen placebo eller RMC-035. Och i den här studien kommer vi då tre doser. Den första dosen ges under operationstillfället och under operationen. Och sen ger vi ytterligare två doser 6 och 24 timmar efter den första dosen. Sen så stannar patienterna ungefär en vecka innan man skrivs ut och egentligen det vi gör då i studien som blir väldigt viktigt är att vi följer upp dem då igen till dag 90.
Och som sagt, det är ingen godtycklig tidpunkt, utan det finns goda medicinska skäl till det här, och det är framförallt också, det är det som jag redan sagt, regulatoriska myndigheter önskar att se. Och de effektmåtten vi tittar på, det är förändringar av njurfunktionen, EGFR, och det här MAKE-utfallsmåttet som jag redan har diskuterat. Den sista minuten tänkte jag också bara ägna lite grann åt den prekliniska utvecklingen, för vi ser den där som ett väldigt viktigt del nu när vi går framåt. Och det här är en plattform som vi kallar för GTX-plattformen. Och bara för att på ett enkelt sätt illustrera hur vi tänker här, så ser ni återigen, det vi har pratat om idag är RMC035 som nu går in i fas 2B med fokus på akuta njurskador. Men det vi då har gjort är att ta fram nya läkemedelskandidater som bygger på samma mekanism som RMC035, men som är avsedda och möjligt också kunna ge kroniskt då. Och exempel på användningsområden här, det är olika former av kronisk njursjukdom som vi ser som otroligt viktigt då, och även komplementärt till vi faktiskt gör med RMC035. Men det finns också andra möjliga användningsområden som vi också tittar på intensivt, hur man kan bygga värde här på bästa möjliga sätt. Och som sagt, vi ser också väldigt viktiga synergieffekter. Det är lite grann det jag redan har verbaliserat här. Men vi har nu kliniska resultat i en stor placebokontrollerad fas 2-studie. Och det stärker ju värdet av att de data vi nu genererar i GTX-plattformen, att det verkligen är data som också förhoppningsvis kan då översätta till patienter. Och omvänt så ser vi att de experimentella resultaten, jag har inte visat några data idag, men vi har sett att det här fungerar väldigt bra, ett stort antal av modeller av kronisk njursjukdom, och det validerar ju också på det sättet de kliniska data som vi har genererat. Så sammanfattningsvis, vårt huvudsakliga projekt med RMC035 har visat en mycket bra behandlingseffekt och med samma effektmått som krävs för ett marknadsgodkännande. Och det är också viktigt, tror jag, även om man är lekman så förstår man att det är ganska bra. Vi har fått en fast track designation av FDA, och de har också bekräftat att indikationen som vi går på är så pass viktig så att här finns det möjligheter framöver till en breakthrough designation. Det vi inte har pratat så mycket om, men vi har också då mejslat ut det här tillsammans med framförallt FDA än så länge, men kommer också prata med europeiska myndigheter, det är att vi har ett väldefinierat utvecklingsprogram hela vägen fram till marknadsgodkännande, med också en möjlighet till ett så kallat accelererat godkännande som vi kommer att diskutera efter Pointer-studien. Och som jag visat, vi har potentialen och marknaden först. Det är en begränsad konkurrens och vi står oss bra både i form av tidslinjer men också att vi har visat konceptvalidering. Marknadspotentialen bara för primärprojektet här är över $1 miljard. Och med de nya prekliniska data och nya utvecklingsprojekt så har vi förstås en betydligt högre marknadspotential än så. Så att bolaget befinner sig i en otroligt, tycker jag, spännande fas, och vi jobbar nu full fart för att kunna då starta Pointer-studien. Så jag tror att jag avslutar där och tar frågor. Tack för det, Tobias. Och vi är inne med ett par frågor här. Den första jag har är om ni tänker göra en interimsanalys av fas 2B-studien. Vi håller på att titta på det. Det vi redan vet med säkerhet att vi kommer att göra, det är att vi kommer också ha ett sånt då oberoende data monitoring committee som man kallar det för. Men med enda uppdraget är egentligen titta på säkerhetsdata. Och då gör man det under regelbundna perioder under studien, men en sån tidpunkt är då när man har inkluderat till exempel 50% av patienterna. Så att det blir en slags då för bolaget blindad interimsanalys, men baserat på säkerhet. Däremot så ser vi att rekryteringen går så pass fort här nu, eller de projektionerna vi har. Och det viktigaste utfallsmåttet som vi har, det är också det som är 3 månader efter operation. Och det gör att det är ganska svårt att operationalisera, så att vi har inte i primärplanen nu att vi kommer titta på någon effektdata för att ta ett beslut, utan det är så korta ledtider så vi hinner liksom inte fånga in de data så att säga innan det nästan man har fullrekryterat i studien då. Jag förstår. Och sen har jag noterat att fastighetsmagnaten Rutger Arnhult är största ägare med 11% av kapitalet och rösterna. När investerar han och hur kommer det sig att han investera?
Ja, en liten korrektion får jag säga här. Det är faktiskt inte Rutger och M2 Asset Management som är största ägare, utan det är faktiskt Jan Stålberg som är största ägare i bolaget. Men det stämmer att Rutger är ju fortfarande en storägare. Jag tror han fortfarande ligger med liten marginal som nummer två på listan. Och Rutger är ju också representerad i valberedningen för bolaget och investerade när bolaget var på väg precis in i klinisk fas då. Och har ju supporterat oss under lång tid och varit fortsatt supporterande, så att Rutger har varit väldigt viktiga förstås. Men med det sagt, vi har ju nu expanderat ägarlistan och fått in en del institutionellt ägande, både i form av Industrifonden, Robur, Healthcarefond och Strand, småbolagsfond till exempel också, som där vi har ett konsoliderat ägande som är betydligt större än sådant. Intressant. Tusen tack för att du var med oss här ikväll, Tobias, och lycka till framåt. Tack så mycket.